På industritekniska programmet hos Ridman Education i Hällefors får du grundläggande kunskaper och utbildning för att kunna arbeta inom industriell produktion eller inom andra områden där kompetens för tillverkning, underhåll och service efterfrågas. Din praktik, APL, arbetsplatsförlagt lärande, görs ute på något av våra många samarbetsföretag i regionen. Under din APL får du en inblick i ditt framtida yrke. Du får testa dina kunskaper från skolan och du har chansen att skapa många bra kontakter ute på företagen. Jag tycker skitkul att man får komma ut och tro på riktigt och vara med. Så blir man ju som, man är som en vanlig arbetare till slut efter någon vecka. Man är inte som en praktikant. Det är det som är så kul att man får vara med. På OVK har vi ett jättefint samarbete med Ridman. Ridman är ju vår talangfabrik skulle jag säga. Det är så vi säkrar vår återväxt. När vi har personal som slutar så är det oftast Ridman vi tittar på först och sen vi kan rekrytera därifrån. De här tre åren har varit roliga, mycket studiebesök, mycket lärorikt och förhoppningsvis så kan jag antagligen få jobb här på OVK. Det är det jag hoppas. Det här är jätteviktig grej, det tycker jag. För att här man får vara med och jobba och se hur processen går och hur liksom produktionen går fram, steg efter steg. Alltså framförallt träffa eleverna och de är drivna och nyfikna. Och det är ju liksom framtiden då för industrin. Så jag tycker det är jättebra att ha dem här då. De får ju prova på en hel del. Ritningsläsning och mätning i praktiken. Och då kan de jämföra då skolan emot det verkliga livet. Pilskolan i Hällefors, det är där som du läser dina gymnasiegemensamma ämnen. De industritekniska kurserna läser du på Ridman Education. Du väljer en av våra fyra inriktningar som ger dig goda baskunskaper, kompetens och stora möjligheter till ett framtida arbete. Vi är dessutom kvalitetsmärkta enligt kriterierna för Teknikcollege. Hos oss är det du som elev som står i centrum. Med våra engagerade lärare och familjära stämning kan vi erbjuda en miljö där du har de bästa möjligheterna att lyckas utifrån dina förutsättningar och ambitionsnivå. Nu kastar vi loss och startar resan mot en ny spännande framtid.